Nee, heel sterk. Nee, maar nu nee, dat is wel. Yo den kilo. Maar hij doet nog niet met de 4. Ja, but he's going to go and go. Chocolate, can I say? Chocolate, yeah. Voilà, dat wordt je oefend daar.
Ska ni jag ska göra det. Vi ska med jorden. De alla uppe i byn. Vad för långa? Jag ska